Innanför den här dörren samlas nu de 18 nominerade, än så länge superhemliga författarna. Och för första gången i Augustprisets 25-åriga historia ska vi faktiskt få komma in och se vad som händer där inne. Häng på! Vi äter lunch nu, ska tydligen sitta gömda här inne, får inte gå på toaletten. Det är en liten uppsluppen lunch när de benådade som är nominerade i den här första gallringen. Så alla är på bra humör, tror jag. Det var väldigt trevliga, avspända samtal. Det är lite småprat och skratt. Sofie är den som kommer ha ansvar för alla er nominerade författare. Och slussa er ner till det röda rummet. Det kommer bli lite trångt och härligt. Några minuter. Hej då. Det är första gången som nomineringarna tillkännages här på Nalen i Stockholm. Och nu bär det ner i källaren där alla författare får trycka tills de leds vidare tillbaka upp. Varsågod, en bricka. Att sättas ganska högt upp så att det kommer med på bild. Tackar. Det är ett fantastiskt roligt jubileum att det har blivit ett så etablerat pris. Och det är ju väldigt kul att det liksom är verkligen viktigt att bli nominerad och prestigefyllt och... Vad kul det är. Men Eva har alltid sagt att jag får inte ha kul utan henne. Så. Nu är det riktigt kul. Nej, nu, fan vad kul det har. Det är faktiskt så att Eva har blivit nominerad 7 gånger. Nej, det är 8:e nu va? 8:e? Ja, det är 8:e. Det är 8:e gången du har varit med förut, ja. Läs Lilla Piratförlaget. En efter en får de gå ut i rampljuset från kön där bakom i trappan. Och ännu ett år tycks hemligheten ha hållits bevarad in i det sista. Vilka 18 lyckliga som nomineras till årets Augustpris. Tack